ska vi göra idag? Åka! Åka am, vad är det? Skydda. Aha. Och där har vi en liten busunge som gömmer sig. Där är en liten busunge, ja. Vill du, den? Det blir nog inte ett bra första åk, men den här gången står du på skidorna. Hallå? Oj då, börjar gnälligt. Ska vi åka ner här? Nej, där. Jag måste hämta din hjälm bara. Det är Edvin där borta som åker. Kan du vänta medan jag hämtar din hjälm? Okej? Okay? Hallå? Ja eller nej? Ja. Ja, vänta då. Den killen. Hörru, du skulle ju vänta ståendes. Ligger du och sover? Ha? Vad gör du? Ramlar du? Tokboll! Hejdå! Snyggt, Melvin! Så fort du ska bromsa kan du göra ett litet extra framme. Får jag se exet? Ja, kolla vad jag är. Oj, oj, oj! Men du, nu kan du ju själv! Okej, lite mer fart nu då. Framåt. Marschpannkaka. Oj, fram med kroppen. Bra, Melvin. Snyggt. När du behöver ramla så bara gå fram med kroppen. Yeah. Ska du high-fivea de här figurerna? Oj, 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 vilken fart. Och kom ihåg när du ska bromsa, gör ett litet X. Okej? Okay? Du vill ha fart. Snyggt! High five! Oj, inte med huvudet va? Kändes det bra eller? Ja. Haha. Bra jobbat prinsen. Hallå eller? Känns det bra? Mm. Alltså du är ascool. Hej Edvin! Edvin. Nu är Melvin sugen på att testa en lite brantare backe. Ska vi? Ja, okej. Okay. Vad är det? Nej, jag ska vara med dig. Kom, nu drar vi. Nej, stopp. Ja, Leo åker där nere med Aurora. Nu kämpar vi. Prinsessan Aurora? Ja. Nu tröttnade Melvin, nu är det jag och du. Yeah. Yeah! Vilken tur att mormor är här som kan ta Melvin. Och alla andra. Ska vi ta den backen? Där är ju Albin och dem, titta. Hej och hå. Tjena! Du är taggad Aurora? Men en sak. Vad? Du ska ta den som är efter mig. Jag kommer efter dig. Uppdrag att ta den här. Aurora! Tror du att du har glömt bort hur man bromsar och så eller? Absolut inte. Okej, då kör vi. Hej och hå. Titta framåt. Bra, framåt. Får jag se en bromsning? Får jag se en bromsning? Okej! Okay. Snygg! Bra! Jag har inte glömt bort ett skit! Du är grym! Skit. Ups! Nu ska vi ända upp till toppen! Den här backen är lite... Titta, den är röd här i början. Vågar du åka den direkt? Ja. Men du, inte den där snabbfarten. Lovar du mig, Aurora? Ja,
Sida till sida, för att den är väldigt brant. Aurora, ja, snälla. Ta det lugnt. Sida, sida, så ja. För den är jättebrant här i början. Sidan. Och så bromsar du lite i taget, bra. Alltså hon är galen den tjejen. Bra Aurora! Du är snabbare än mig! Yeah! Den tjejen är galen. Du kan ju inte åka bara rakt ner. Du är världens fart Aurora. Hä? Framåt. Galning. Du vänta, vi ska in i den här liften. Aurora, in i liften till vänster. Bra. För den andra är väldigt brant den backen. Nej, vi ska inte åka den nu. Vi har åkt den förut. Sluta. Den är superbrant. Då får man åka den här gondolen upp. Du vet det där som vi stod i sist gången. Ska vi åka ner där? Vågar du? Den är jättebrant Aurora. Du får inte åka fort. Ja. Du måste åka från sida till sida här. Så modig den här tjejen. Bra Aurora. Snyggt. Den här var inte så farlig, men nu kommer den lite brantare. Nu kommer det komma en lite brantare här nere. Du måste ta det lugnt. Okej? Fast ännu mer sådär bromsande, du vet, så ja. Och så trycker du till sådär med foten, ja precis. Bra Aurora, så ja, bromsande. När du vill bromsa helt så bara åker du uppåt lite, så bromsar du. Så ja, precis. Snyggt. Galna vägar också. Galen. Upp och hoppa! Upp och hoppa! Bra jobbat, vad bra, du tar dig upp på skidorna igen, snyggt! Vi ska åka gondolen. Nintendo-backen. Hejdå! Ja, fast du, vi har aldrig åkt den, så vi får se. Där borta är den. Här. Så försiktigt. Där är han. Mario. Vilken? Isbiten så du kan äta på? Nej. Jag når inte. Okej, då drar vi. Hur går den där då? Melodin. Titta lilla svampen uppe. Där då, ett ägg. Ja, där var ett ägg. Det ser ut som ett Pokémon-ägg. Ja, där. Där var prinsessan, du räddade mig! Aurora! Inte. Jag sa rädda mig Aurora. Oj, vad är det då? Det var nog en sån här målgrej som någon har vält ner. Titta surpuppan till höger om dig. Titta på surpuppan. Åker vi igenom tunneln? Åh. Nej men Aurora,
galning. Hur var Mariobacken, Aurora? Bra, men kan vi inte ta det där? Jo, vi ska ta den, men den har stannat just nu. Den cykelklippen. Där man sitter. Jo, vi ska ta den. Men du, Aurora, vad hände sist gång du satt på den där stora cykelklippen? Kommer du ihåg det? Vad hände sist? Jag tappade staven. Då tappade du din stav för du slarvade lite väl. Men du, vad gör du? Är du hungrig? Sluta. Hur var Mariobacken? Var den bra? Ja. Mm. Du, Aurora, det är många som har frågat hur gammal du är. Hur gammal är du? Jag är 7. Du är 7, du fyller 8 i april. Ja. Vad är din... vad är det roligaste du vet? Oj. Ja, men ta av dina sporter som det som du håller på med. Vilket är det roligaste? Gymnastik, crossfit, allt. Gymnastik, crossfit, allt. Ja. Okej. Okay. Inget som är extra roligt än det andra? Mm. Nej. Inget. Nej. Nu åker vi den här stora stolsliften igen. Här tappar du din stav sist. Nej, inte just här. Ja, längre fram. Och där borta hade vi våran stuga sist. Titta, här åker de. Där tappar jag. Ja, här någonstans. Men sist var det ingen snö här, utan det var slaskigt. Ja. Då kör vi din backe med den där blå guppen som du älskar. Okej, sista, sen drar vi till Melvin. Yes. Yes. Hitåt är den, va? Här, Aurora. Ja. Ja, precis. Eller nej, det är där, va? Eller nej, okej, här då. Jag hoppas det. Vi testar, det kanske är här nere. Det där. Var är det då? Det är där. Tror vi kommer rätt. Här nere, ja. Just det. Vilket minne du har. Här är ju den där blåa som du gillar med guppen. Här. Här är hennes älskade gupp. Och det finns det. Är du helt slut eller? Faktiskt. Ja. Vi går och ser vad Melvin håller på med. Heja, heja. Nej. Jag fick ta med de här helt snyggt, ställ upp dem där vid mig. Hej. Ja. Hej Melvin! Hej! Oj, kameran är lite suddig. Vad gör ni? Ha? Åh, har ni satt på grillen, Leo? Jo. Ja. Är du hungrig eller? Har du haft det roligt? Ja. Vad har du gjort när vi har åkt skidor? Ingenting. Jag har... Åkte en megabacke. Åkte en megabacke? Ja. Med skidorna? Eller pulkan? Ja. Eller snowboard? Jag fick låna Alvin snowboard. Jaha, oj. Skojar du nu? Mm. Wow, åkte du den högsta backen? Ja. Coolt! Jag åkte från den backen på de där skridsorna och så åkte jag upp till taket och så åkte jag ner. Upp ända till taket? Ja. Cool. Lite senap för att smaka. Senap? Ja, okay. Bara pyttelite. Mums, var gott. Heja Aurora, heja, heja. Nu ska ni åka småbacken, eller hur så? Vi leker lite här så får ni åka allihopa. Alltså, kolla den killen. Vad gör du Melvin? Alltså, kolla Leo. Hallå. Vad gör du? Boink! Ni är galna. Jag vill med åka det. Ja, men vill då får du sätta på skidorna, vill du det? Så åker vi upp dit. Hä? Vill du? Ja, jag får fundera en stund till. Vi myser här, va? Mm. Visst är det skönt? Mm. Och vad tittar vi på? Vi tittar ju på när andra åker skidor och lyft. Mamma, ska vi skicka den där till Nani? Nej, vi ska lägga ut den på Aurora-kanalen.
Har du något att säga? Lägga ut den på Rådekanalen och lägga ut den på Nanis mobil. Okej, du Melvin, hur gammal är du? 1000. Nej, hur många år är du? Okej, nu får jag säga 15. Du är 4, eller hur? Du ska fylla 5. Nej, jag är 5. Okej, vad är det bästa du vet? Att äta godis och svära. Nej, men sluta. Och räcka i tungan. Det är inte alls det bästa han vet. Han bara skojar lite nu, eller hur? Hör du tjejen med rosenbröda kinder? Hur har det varit idag? Det har varit bra. Det har varit roligt. Ja. Härligt. Faktiskt. Och Melvin, han är igång med något helt annat där borta. Yes, jag var. Härligt. Har det varit roligt, roligt idag, Leo? Ja, får se. Vänta. På din tur. Ja, men berätta att du vill köra så får du vänta.